Ricky Landgraf på plats i Stockholm och Parasportgalan 2019. Hur är känslan? Alldeles utmärkt. Häftig känsla. Oh. Du är nominerad för priset som årets prestation inom Special Olympics. Hur känns det då? Jag är smickrad. Ganska häftig. Att få vara nominerad tycker jag är ett av de häftigaste sakerna man kan... häftigaste sakerna man kan... Vi tar den igen. Nej, det är lugnt. Ricky. Alltså, den häftigaste känslan som man kan få som idrottare inom Special Olympics. Du Ricky, det är ju Parasportgala ikväll och det är stort. Men snart bär det av till Abu Dhabi och Sverige-laget. Är du med där? Hur ser du fram emot den resan? Jag ser fram emot ganska mycket. Längta till matcherna. Invigningen. Drygt 4 veckor, mer än 4 veckor kvar, mindre än 5 veckor kvar. Så att nu har vi en ganska fullbokad månad med träningar och uppvisningsmatcher och förberedande inför världsspelen. Underbart. Vi längtar till värmen, nu är det kallt här. Men först en Parasportgala som sagt, ha en trevlig kväll. Tack ska du ha.